Tjena YouTube, välkomna till en ny video. Idag ska vi köra lite Whistling Rockets. Vi har x antal här. Vi har fler här, men de är faktiskt inte mina. Utan vi har en specialgäst här borta. De flesta av er känner säkert igen han. Stampe och Company och Stampe Junior. Vi har även Pirobor Junior här också. Så ja, vi tänkte köra de här raketerna. De kommer nog bli nice. Man kommer nog få ont i öronen, kan jag gissa, men vi ser. Jag har själv aldrig testat dem faktiskt, men det ska bli intressant. Så vi kör. Är du med? Då kör vi. Jäklar vad de låter. Vi kör vidare. Nice. Jag ska bara vända på dem. Ska vi se. Kör vi. Jag ska bara vända på dem snabbt. Ska vi se. Så, kör vi. Sicket ljud. Kör vi de så sista. Synd att den inte knallar, men den var jävligt, jävligt nice. Verkar som min raketställning håller också. Stampis verkar också överlevt. Nice, jag älskar raketer. Men ja, det var allt för denna videon. Har ni inte likat, prenumererat och kommenterat, gör det. Så syns vi nästa. Ha det.